Hej och välkommen till ICA Kvantum i Lerum. Jag heter Ove Krok, jag är ICA-handlare och har drivit den här butiken sedan 1996. Jag började i butiken väldigt tidiga år men blev sedan tjänsteman på ICA. Jobbade där i 15 år. Men sen är jag en person som har mycket kli i händerna. Så jag kände att jag vill ut i verkligheten, jag vill leva nära inköp, försäljning, jag vill leva nära människor. Och jag kan från den ena dagen till den andra se resultatet av mitt arbete. Det är väldigt stimulerande. Ja, för det första då, fisk är något som är väldigt, väldigt viktigt för konsumenten. Och för en färskvarubutik som ICA Kvantum så är fisken oerhört viktig. Och vi kände att ska vi kunna utveckla den så måste vi ha greppet om det själva. Och vi har fått en fantastisk utveckling och fint gensvar på just vår fiskavdelning. Det är unika med oss här i Lerum, förutom att vi säljer färsk fisk och färska skaldjur, det är framförallt att vi har kockkunskapen. Vi satsar väldigt mycket på tillagning av färsk fisk. För 7 år sedan så började hela branschen att flytta kunskapen och servicenivån bakåt i kedjan genom att ha industripackat kött. Vi fick väldigt starka reaktioner från kunderna som var väldigt tydliga i det att man ville ha butikspackat kött. Så att vi har satsat på att behålla det här med kunskap och service öga mot öga med kunden. Här i köttavdelningen så maler vi och styckar och paketerar allting som ligger här ute i diskarna. Vi smaksätter, sätter även och kryddar olika detaljer här framme vid showdisken. Allt ifrån olika färskprodukter till grillen och till även produkter till ugnen. Bageriet är ju också en fantastiskt rolig avdelning som måste förnya sitt varulager 365 dagar om året. Men i och med att vi har ett eget bageri så kan vi nu själva driva produktutvecklingen och också ligga med öra mot rälsen och höra vad kunderna vill ha. Vad många kanske inte vet är att vi gör allt bröd från grunden. Här inne gör vi ju det mesta som finns i alla bagerier. Allt ifrån småkakor, tårtor, bakelser, stubbar, längder, äkta choklad, matbröd, baguetter, tekakor. Det går att rabbla nästan hur mycket som helst. Det betyder ju att det ger mig en känsla för en trovärdighet på mina produkter jag har och jag vet vad det är i dem. Jag kunde kan lita på våra produkter. Köket kändes som en naturlig förlängning på våra färskvaror därför att förr hette det kött och chark. Man gjorde korv på det som höll på att bli över ifrån köttavdelningen. Nu för tiden tror jag faktiskt att det kommer att heta kött och kök. Att vi måste för att inte förbruka för mycket av jordens resurser ta vara på alla de färskvaror som med nödvändighet tyvärr blir över. Här har vi vårt varma och vårt kalla kök där det jobbar både kockar och kallskänkor. I den varma delen lagar vi portionsrätter som vi säljer både till lunch och till middagar. Här grillar vi också kambin och kyckling som vi säljer varma i vår delikatess. Och allting håller givetvis högsta kvalitet. Det viktigaste för mig är att kunden, när kunden lämnar oss, att hon känner att hon är nöjd och tillfredsställd och att hon gärna vill komma tillbaka. Och det måste vi bygga genom att ha fantastiska färskvaruavdelningar och precis det vi säger i vår affärsidé att det ska verkligen synas att vi älskar mat i den här butiken. Men det viktigaste av allt är att kunden lämnar butiken nöjd och tillfredsställd och förhoppningsvis också förtjust så att hon berättar det för andra. Så välkommen till ICA Kvantum, Lerums egen saluhall.